Det är en kväll i mars förra året. Sandra Wiklund vaknar i en ambulans på väg in till lasarettet i Mora. Jag kände liksom pressen att jag ska stå där hela tiden. Jag får inte gå därifrån för då ser det dåligt ut liksom, och då missar jag folk som jag kunde ha sålt till. Efter att ha stått och försökt sälja mobiltelefonabonnemang i 10 timmar utan rast har Sandra fallit ihop av utmattning och slagits medvetslös i ett stengolv. Jag var alldeles skakig och vaknade upp i ambulansen och visste inte vart jag var liksom. Så jag hade lite panik, jag var ju rädd liksom. Jag var ju ensam där, så det kändes ju inte bra. I efterhand har Sandra svårt att förstå hur hon kunde gå med på att jobba så hårt att hon hamnade på sjukhus. Hade jag kunnat hade jag nog bara svimmat och sen vakna igen och börja jobba på en gång samma dag. Jag kände att jag vågade inte säga att ja, men nu går jag och äter. Då skulle jag ju vara borta i men en timme ungefär. Och det, man känner sig tvingad helt enkelt att stå där hela dagen. Vad får en ung människa att arbeta tills hon stupar? Följ med in bakom kulisserna på den nya arbetsmarknaden. Vi jobbar för världens bästa jävla företag. Det handlar inte om ett vanligt jobb, ett vanligt säljjobb liksom. Passar inte dra, vad är liksom attityden? Det handlar om kontroll. Ni måste prata med alla, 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 alla. Ni får inte stå och hänga med jävla monter. Det finns massa andra som lagligen skulle ta din ganska. Jag tror aldrig du kommer komma någonstans tyvärr, alltså med din inställning. Du kan få sluta dagen med det. Vi fann ett jobb där rädsla ofta är den största drivkraften. Oh my gosh. Ett jobb som somliga säger liknar en religiös sekt. Alla som har varit på scenen! Man ska leverera, leverera, leverera. När man inte längre kan leverera, ja, då är man förbrukad. Och då kan du gå. Under förra året kom vi i kontakt med ett antal ungdomar som jobbat som säljare för företaget The Phone House. De berättade att de pressat sig över gränsen för vad de klarat av. Det var till och med en person som frågade om jag tog någonting för att orka med det här. Alltså en allvarlig fråga, seriös fråga, och frågade liksom om jag tog något för att orka med. För de förstod liksom inte. Och jag tyckte det var så konstigt att de inte förstod att jo, men så här lever man ju. Man jobbar ju 12 timmar om dagen. The Phone House beskriver sig som Sveriges största oberoende återförsäljare inom mobiltelefoni. Företaget är en del av en världsomspännande koncern som enbart i Europa har 16 000 anställda. Jobbet som säljare går ut på att stå hela dagarna i köpcentrum eller på gatan och försöka få förbipasserande människor att köpa abonnemang till mobiltelefoner. Så i 12 timmar stod du och stod jag. Gick fram till varenda människa du... Varenda människa som kom. Och försökte sälja abonnemang och telefoner. Ja. Ibland så stod jag med 2-3 personer samtidigt. Sandra Turhagen var en av The Phone House toppsäljare. Hennes arbetsplatser var städerna i södra Norrland. Ena dagen Sundsvall, andra dagen kunde det vara Mora, sen Härnösand eller Östersund. I december månad 2009 ville Sandras chef att hon skulle satsa allt på att bli The Phone House bästa säljare. Jag jobbade ju fram till den 23. Jobbade jag. Så åkte jag hem, så jag var hemma typ 1:30-2 på natten på julafton. Var hemma på julafton och juldagen och annandagen. Sen åkte jag jobba igen. Så 3 dagar hade jag ledigt. Sandra ägnade jobbet all sin vakna tid. Till slut började hennes familj och vänner misstänka att hon egentligen inte mådde särskilt bra. Men Sandra tänkte bara på att sälja mer och mer. Och hennes chef drev ständigt på henne. Hon skulle vinna företagets interna pris och hyllas på scenen på The Phone House Gala. Gunilla Bäcklund är ombudsman på fackföreningen Unionen. Också hon har varit i kontakt med ungdomar som har berättat liknande historier från flera företag, bland annat från The Phone House.
Ungdomarna som ringt till henne är rädda på ett sätt som Gunilla inte känner igen någon annanstans ifrån. Det är många som är väldigt oroliga och så vill de ha många försäkringar. Innan de vågar tala om vem de är eller var de jobbar så vill de ha många försäkringar om att vi inte ska kontakta deras företag eller deras chef. Vad är det här för företagskultur? I efterhand har ungdomarna svårt att förstå varför de gått med på att arbeta så extremt hårda arbetspass. De säger att de känt sig tvingade. Man kommer till en punkt att till slut är inte frivilligt. På vilket sätt? För att man blir tvingad att jobba. Man blir tvingad att köra efter man har så jobbat i 12 timmar och man ska vidare på till nästa ställe och det är liksom 15 mil bort. Man har inget val. Alltså man måste köra. Och sen upp och jobba igen. Men varför har man inget val? Därför att man måste. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara det. Det bara är så. Man känner sig nästan hjärntvättad, att det är bara det här företagets mål, liksom, det är viktigare än ens eget liv och mål. Och så förstår man inte till slut hur man har kunnat ställa upp på det här. Att leva med det här nästan, inte riktigt dygnet runt, men nästan all sin vakna tid. Och så ändå fått så lite betalt. The Phone House har en stenhård mediepolicy. Ingen av säljarna som jobbar där tillåts prata med oss. Inte ens The Phone House vd Daniel Lindholm ställer upp att bli intervjuad. Men han låter hälsa i ett mejl att säljarna är anställda på 40 timmars vecka och är mycket nöjda med jobbet. Om vi har hört något annat ska det röra sig om beklagliga undantag. Vi fattar ett ovanligt beslut. Vi anställer Benjamin som är 20 år gammal för att gå in som vallraffande journalist och arbeta på The Phone House. Efter att ha kontaktat företaget blir Benjamin uppringd av en chef. Är du i Stockholm imorgon? Ja, det är jag. Har du möjlighet att kunna komma förbi huvudkontoret för en intervju? Absolut, jättegärna. Vi utrustar Benjamin med en dold kamera inför intervjun. Benjamin, undercover. Ja, sitter den bra? Ja, det sitter bra. Känns det bra så är det... Ja, det känns jättebra. Jag ringer dig då. Så. Hallå. Hallå. Du får anmäla dig i receptionen. Ja, tack så mycket. Tjena. Tjena, trevligt att träffas. Ska vi vara här borta? Ja. Ungdomarna berättar att de har blivit lockade med skyhöga löner under anställningsintervjun. Det finns folk som sitter och tjänar massiva summor varje månad som kanske sitter och tittar på 40-50 000 i månad. Gud, man kunde tjäna hur mycket pengar som helst. 40, 50, 60, 80 000. Det kunde ju vara liksom att folk tjänade 70-80 000. Liksom. Fanns ju löner upp till 70, 80, 90 000. Då finns de som fodrar in löner över 100 000. Bra bit över 100 000 till och med. Redan efter några minuter får Benjamin delta i en gissningslek kring hur mycket man kan tjäna. Vet du vad rekordlönen är på företaget? Ingen aning. Dra till med en siffra. 90 000 kanske? Upp. Okej. Okay. Ja, 120 då? Mer. Mer? 200? Mer. Ja, nu får du hjälpa mig. 273 000 på en månad. Oj, oj. Det drog han för ett år sedan ungefär. Ja, han är duktig. Han är duktig, jag drog 2 miljoner på ett år. Det jag kände just då var ju att, ja men kom igen nu kompis. Tror du på riktigt att jag ska tro på att du ska tjäna 273 000 kronor? Ja, jag är jätteintresserad. Det låter jättebra här faktiskt. När jag kom in på intervjun, det var ju liksom, hej, sätt dig där, en stol där, jag sätter mig här. Jo, du förresten, bara så du vet, du här kan du tjäna 273 000, för det är den som är bäst på företaget har gjort det. Vill du bli bäst? Ja, det är klart man. Ja, ja, självklart, jag vill bli bäst. Här kommer jag. Men Benjamin får också veta att gallringsprocessen är stenhård. Du får ju väldigt mycket ansökningar, ungefär en på 30 från jobbet. Mm. Så du får hålla tummarna, är det så att du har fått jobba kommer jag att ha med till dig innan klockan 4 idag. Mm. Ja, jättebra.
Men trots den hårda konkurrensen ringer Benjamins blivande chef honom redan samma dag och ger honom jobbet. Efter intervjun i slutet så säger han att det är väldigt få som får det jobbet och ja, vi kanske rör av oss till dig. Då ringde de dagen efter och frågade om jag kunde komma ner då till butiken och så fick jag jobbet. Så ringer han samma kväll och gratulerar mig att det är min chans i livet att lyckas med någonting och tjäna bra med pengar. Några dagar efter anställningsintervjun kallas Benjamin till en utbildning. Tjena, om man ska på utbildning kan man gå in här då? Ja, det var bra. Tack så mycket. Det är en 2-dagars kurs där de blivande säljarna ska lära sig aktuella priser och abonnemangstyper. Men framförallt är det bilden av The Phone House som ett framgångsrikt företag som ska säljas in. Ett företag som är som en enda stor familj. David här som heter jag, jobbar som försäljningschef på event. Har varit här i 3 år, har jobbat med försäljning sedan 1997. Vi sa det så jävla mycket förra året. Och det är på grund av alla de här säljarna. Jag har världens bästa jävla säljare. De är fan bäst i världen. Alltså jag skulle gå över lik för att behålla de här människorna. De är så jävla bra. Nu kommer ni också vara. Man kände sig ganska utvald när man satt där. Det var ju deras liksom tanke bakom det, tror jag. Du började känna där nästan att det kanske är möjligt att börja dra in lite pengar här. Ja, ja, absolut. Det var ju hela meningen med utbildningen. Jag tror att man peppar upp folk liksom inför jobbet och sådär. Rätt person på rätt plats. Moa. Utan mig har jag inte varit någonting. Nej, hittar du en bättre person och bättre än mig? Bort mig, det skiter jag är. Då är det säkert någon annan sak. Just nu är jag bäst. Under resten av 2-dagarskursen peppas ungdomarna hårt. Och The Phone House låter dem förstå att det är upp till dem själva om de vill tjäna de riktigt stora pengarna. Vi kommer ha så fruktansvärt kul. Vi säljer hårt. Vi pushar ju hårt. Ni måste prata med alla. Alla, alla, alla. Ni får inte stå och hänga med jävla monter. Tänk på det! Fokus! Så hur långt som helst. Det här är här vi kommer prata med er. Tacka på panelen. Absolut. Nu får du vara lite alerta. Nu ska jag bli en rita här borta. Jag kommer aldrig tjäna någon pengar som säljare. Lägenhet, ambitiös dag, bil och jobba på reproduktion. Förutom att ni kommer bli jävligt bra säljare så kommer ni köpa liksom fantastiskt bra människor. Efter kursen är ungdomarna laddade. Teamen samlas och åker iväg till säljplatserna i företagets bilar. Så jävla sen! Men det visar sig snabbt att verkligheten är en annan än den laddade stämningen inne på kursen. Första veckan får Benjamin stå i Trosa kommun i Sörmland. Hej! Men det är svårt att sälja om det inte finns så mycket folk. Se om de bromsar. Det kändes ändå som när man väl kom ut på arbetet så hade man inte fått med sig särskilt mycket verktyg. Hej! Trevlig dag i alla fall. De flesta andra jobb när man är ny, då får man ju någon som ska visa en hur det går till och det här ska du göra, det här är dina arbetsuppgifter, gör tjej och så här liksom. Här säger de ju i princip att ja, men du har gått 2 dagars utbildning, då kastar vi ut dig så får du lära dig allting själv. Dina kollegor ska inte hjälpa dig för det kostar bara pengar för dem. Liksom. Kul, folk har ju liksom omvägen när de ser den. De bara, ja, så här, andra hållet liksom. Du som ska se till att de inte... Ja, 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 det är klart. Det är klart. Den är... Ja. Idag kommer du få en jävla utmaning alltså. Okej. Okay. Du och... Den står Kungsträdgården med 2 av alla anställda. Nice. De får bara ställa till 2 men de kommer vara helt aktiva. Redan på 2 minuter. Ja. Redan efter ett par veckor kräver The Phone House att Benjamin ska börja leverera. Och nu får han chansen att sälja på ett ställe med betydligt fler människor. Kort fråga till dig bara. Hade du Tele2 sa du? Ursäkta mig, har du Telia eller Tele2 idag? Jag tror att Tele2 med genom jobbet. Har du det? Fantastiskt, vad bra, du får en present av mig. Har ni fått någonting av Telia för att ni kunde där? Vad bra, kom hit. Men det är inte lätt att sälja, bara för att det finns mycket människor. Det går inte att stå som en rätt skolpojk om man ska lyckas i vägen. Man måste köra stenhållet. Fan inte gå in i det här tältet om du inte har ett säljsnack. Nu är det då.
relax, vet du. Får jag ta en minut av din dyrbara tid här? Hej, ursäkta mig. Hallå, nu höll jag på att missa er här. Har ni fått en sån här? Ni är inte från Sverige, va? Nej, det var de inte. Säljarna ska fråga samtliga människor som går förbi. Ingen potentiell kund får missas. Man tappar ju fokus när liksom man försöker. Och sen är det ingenting som lossnar. Det då har visat att man har stark cykel där. Ja. Man får byta ihop och ja. Dra på skådespela smärket. Hej, ursäkta. Gå ut och kör. Skit tjejn. Man möts av en vägg av nej. Faktiskt, det är, människor är ganska stressade. En minut kommer inte kosta dig livet, brukar jag säga. Jag vet, det var inte fint. Hade du Tele 2, sa du? Det finns några trevliga, många otrevliga. Får jag ställa dig en liten fråga? Nej. Får det? Nej. Inte det? Man möts av en ganska hård verklighet när man kommer ut där och står där och jobbar. De tre första månaderna utgår en garantiprovision på 500 kronor per dag. Därefter är jobbet som säljare helt provisionsbaserat. En dålig dag utan sålda abonnemang är en arbetsdag utan lön. Nej, men de sa ju i princip att gå ut, jobba tills du stupar. Man känner som press att man ska jobba liksom konstant. De säger bara hela tiden sälj, sälj, sälj. Då skulle vi stå utomhus och då var det faktiskt lite form av snöstorm och termometer stod på strax över 20 grader. Och där skulle vi stå och sälja. Det var ju konstant tävling i princip, varje dag. Och vi skulle ju egentligen vara som ett team, men vi tävlade ju mot varandra, egentligen. Men det ska visa sig att The Phonehouse har metoder för att driva på sina säljare. I stort sett varje morgon kallas säljarna till ett uppstartsmöte där de ska peppas inför arbetsdagen. Han är vi alla här. Skitbra. Vi börjar med en liten spontan applåd till Anna och Paula, tycker jag. Känns det bra? Ja. Ja. Vi ber Benjamin att på ett försiktigt sätt ifrågasätta arbetsvillkoren. Alltså jag tycker det är svårt att motivera sig själv till att stå 10 timmar och verkligen fråga varenda kotte som går förbi. Vad tjänar du? Pengar. Men är det det som krävs liksom för att man ska komma upp till liksom toppsäljarna? Ja. Hur tror du att en person kan sälja 30 abonnemang på en dag? Det är inte genom att inte fråga folk. Ska du sälja 30 abonnemang på en dag, då kanske du minst måste ha 50 säljsnack. Minst. Och hur får man 50 säljsnack? Jo, kanske genom att fråga 500 personer. Då hinner man inte ta lunch eller någonting. Hur aktiv måste man vara för att sälja 500 personer? Jo, man tar lunch. Nej. Vi får en första antydan om att kritiska synpunkter inte är välkomna. Benjamin får veta att han och alla andra när som helst kan bli utbytta. Det är jättemånga nya som knackar på dörren och det gäller ju att ni som har jobbat här ett tag, över 3-4 veckor, visar att ni faktiskt förtjänar att jobba kvar. För att det är jättemånga nya hungriga som väntar att få chansen. Och det är ingen välgörenhet. Även fast vad jävligt kul så är det ingen välgörenhet. Det är... Redan efter 3-4 veckors jobb måste säljarna ha visat att de förtjänar att jobba kvar på The Phonehouse. Från och med nu vilar ett ständigt hot om att bli sparkad över alla säljares huvuden. Och The Phonehouse har också andra sätt att driva på sina säljare. Det finns inget som heter vila, för nu jävlar ska vi jobba som oss. Teamledarna har via datorn ständigt koll på exakt vem som säljer vad och hur mycket. Och de skickar ut sms till säljarnas mobiltelefoner, ibland flera gånger i timmen. Meddelandena ska driva på säljarna att öka tempot och sälja mer. Vi har fått se ett stort antal sms från olika teamledare. Man får hela tiden sms. De talar om hur alla ligger till som jobbar i samma team och... i smån även hur alla ligger till som jobbar i Sverige. Så man känner sig hela tiden driven att sälja bättre och bättre och bättre. De som hamnar längre ner på listan får betyget kass av teamledaren. Med andra ord, värdelös. Alltså de skickade sms under dagen med statusuppdateringar. Så liksom fick man ju se vad alla hade sålt.
Och där vill man ju aldrig vara sist. Jag menar, det är inte så kul att stå i skamvrån eller vad man ska säga. Jag fattar inte att vi kan göra såna här siffror. Det är helt sjukt. Du var ju där i två skepnader. Egentligen behövde inte du sälja någonting. Att säga. Men ändå drogs du med. Kan du beskriva det? Ja, ja, självklart. Men man blir jättetaggad när man står. Speciellt om man är en tävlingsmänniska. Vad du ska ha då är att du ska ha marknadens billigaste abonnemang med en så låg fast kostnad som möjligt. Meddelandena strömmar ut från huvudkontoret i Stockholm till säljteamen runt om i landet. Och om inte siffrorna börjar rulla in i det tempo som gör cheferna på The Phone House nöjda, blir tonen allt hårdare. Vad händer? Vissa gör bra siffror medan vissa inte presterar alls. Kolla siffrorna på listan. Pinsamt. Jag skäms. Se nu fan till att ändra det här idag. Helt fucking jävla seriöst. Vad fan håller ni på med? Man blir pushad hela tiden. Alltså, psykiskt, varenda dag. Om du gör något dåligt jobb så är det någon som tycker att du är en sopa. Så jävla dåligt jobbat. Och så tvärtom, om du faktiskt lägger ner de här 12 timmarna och jobbar. Och så är det någon som höjer upp dig och säger, ja, men fan bra jobbat, ni ska ta efter Sandra till exempel. Jag vet att du kommer att lyckas. Det är riktigt otroligt kassa siffror vi gör en dag som denna. Pinsamt. Pressen är konstant, säger ungdomarna. Och den driver dem in i en tävling där kollegor blir motståndare. När Sandra Turhagen gick om och sålde bättre än den som rekryterade henne, brast det för honom. Han fick panik och tog avtal av mig och bad mig att inte regga de här. Och han bad mig verkligen att inte göra det här. Bara jag fick ett samtal då att jag gjorde väldigt bra ifrån mig av vår chef då. Varav killen jag jobbade med fick ett samtal där han fick en utskällning. Och den här killen var nästintill gråtfärdig. Han hade verkligen panik. Att sälja tycks viktigare än allt annat. När Sandra Wiklund vaknat upp i ambulansen efter att ha kollapsat på grund av jobbet hamnar hon på Mora lasarett. Sandra berättar att chefen hörde av sig. Men han ringde inte för att ge Sandra sitt stöd. Han var väl nästan arg på mig för att jag var sjuk eller alltså för att jag svimmade. Det var liksom, tog ju arbetstid. Det gick ju, tiden gick ju, och då kunde jag ha sålt en massa istället för att ligga där ungefär. Trots att Sandra slagits medvetslös fick hennes kollega inte följa med till sjukhuset. Han skulle stå kvar då tills han slutade. Så fick han åka efteråt då. Och då var jag klar på sjukhus, eller vad ska jag säga. Då hade jag vaknat till och pigna på mig. Så då kom de och hämtade mig då. Istället för att han följde med liksom. Att jag slapp vara ensam. Teamledarna har provision på säljarnas resultat. Och de har sina säljare under ständig övervakning. När som helst, var som helst i landet kan chefen dyka upp oanmäld. Hej, ursäkta mig. Får jag ta en kort minut av er tid bara? Under sin tid på The Phone House råkade även vår reporter Benjamin flera gånger ut för att chefen satt på håll och iakttog honom i hemlighet. När tjejen stod med en halvtimme här, vem skulle vara det? Varför stod du med henne en halvtimme för mig? För att han inte gick på avslut. Det är hans problem. Benjamin får stå till svars för att han hjälpte en kollega som var ny på jobbet. Han får höra att det är bortkastad tid. Nej. Så det var en timme säljtid som försvann egentligen. En halvtimme från annan halvtimme för dig. Jo, det tog lång tid. Ungdomarna berättar att chefen plötsligt kunde dyka upp och skälla ut dem. Mattias Törnqvist var med om att hans chef fotade honom i smyg. Jag kommer ihåg en gång. Det regnar, så sitter jag på en bänk. En meter från tältet och vilar när det inte är en enda människa i närheten. Då har min teamleader smugit sig på oss och fotograferat mig när jag sitter på bänken. Dagen efter hade vi då ett möte om att det inte var bra.
att jag satt på bänken. Att jag inte gav tid till jobbet, att jag inte satsade allt. På morgonmötet dagen efter fick Mattias en tillrättavisning för att han inte visat rätt attityd. Genom att bli påkommen med att ta en paus riskerade Mattias mer än bara en tillrättavisning. En teamledare på The Phone House har rätt att göra löneavdrag om han ser något han inte gillar. De hotar mycket med att dra på lönen. Liksom att han kunde sitta och titta när man någon gång kanske tog en lite längre lunch eller någonting. Och så för det blir man av med sin lön. Liksom. Man tar fan inga timmes luncher om man vill bli toppsäljare. Man trycker en snabb jävla lunch, sen tillbaka och kör. Teamledaren kan göra löneavdrag på 12,5% av lönen baserat på egna bedömningar av säljarnas uppförande. The Phone House menar att det inte är ett avdrag utan att istället rör sig om en del av provisionen som säljarna ska göra sig förtjänta av. Så här skriver en teamledare till sina säljare om den här delen av provisionen. Från och med nu så kommer man inte få denna om man kommer en minut för sent till jobbet, och detta kommer jag kontinuerligt hålla koll på nu. Man ska alltså vara uppkittad och klar 10.00 sharp. Detsamma gäller morgonmöten. De är måndag till fredag klockan 9.00 om jag inte sagt något annat. Mikael Alvin är docent vid sociologiska institutionen vid Uppsala universitet. Arbetet är riggat helt enkelt så att människor är mer eller mindre utbytbara. Även om man tidigare var utbytbar i någon mening så hade man ju då vissa tryggheter kopplade till anställningen. Mikael Alvins forskning är inriktad på organisatoriska förändringar i arbetslivet. Han menar att det vi har sett på The Phone House är en del av en större och djupgående förändring av den svenska arbetsmarknaden. Företagen strävar allt mer mot att bygga en organisation där alla lätt ska kunna ersättas. De traditionella reglerna håller på att luckras upp. Mer och mer så blir det ju så att det förväntas av det att du får jobba under vissa premisser förutsatt att du presterar. Man har just den här typen av företagskultur där man ska liksom binda upp medarbetarna väldigt hårt. Att det inte bara handlar om att du ska sälja din arbetstid till arbetsgivaren, utan i princip nästan hela dig själv med kropp och själ, verkar det som. Och det är ju det som många mår ju ganska dåligt när de slutar. För Sandra Turhagen gick vägen ut från The Phone House via en period av så hårt jobb att hon nästan helt förlorade kontakten med familj och vänner. Jag pratade knappt med min mamma eller pappa eller syster eller nej. Alltså när hon ringde mig, jag bara, så jag orkar inte prata med dig just nu. Och okej om det hände 3 gånger, men det här var varenda dag. I december 2009 reser Sandras chef bort. Och det är Sandra som får ta över ansvaret för hans uppgifter. Men samtidigt ska hon jobba som säljare 12 timmar per dag. Det skulle komma in 2 stycken nya, plus att det skulle rekrytera folk. Så att jag hade väldigt, väldigt mycket huvud då. Men samtidigt sa han det, ja men du ska bara koncentrera dig på att sälja, Sandra. Du ska bara koncentrera dig på det. Men samtidigt så varje kväll så ringde han ju, ja men du får hålla imorgonmötet imorgon och du måste pusha allihopa och du måste se till så att det här går bra och så. Sandras chef driver på. Han vill att hon ska vinna första pris på The Phone House egen gala som kallas Sales Award. De nominerade är... På Sales Award hyllas de främsta och alla säljare på The Phone House förväntas närvara i publiken. De återkommande prisceremonierna är viktiga för företagskulturen på The Phone House. Kan vi inte prata eller sen blir vi gråta? Att få stå på scenen och motta pris framför sina applåderande kollegor är ett kvitto på att man har hög status inom företaget. Upp med alla vinnare, alla som har vunnit, upp på scenen! Men för att nå dit gäller det att bara tänka på att sälja. Så jag stod från 9 på morgonen till 9 på kvällen, alltså 12 timmar.
åt ingenting på hela dagen. Kommer inte ihåg, kanske drack en dricka eller någonting så. Men jag jobbade konstant i 12 timmar. Jag vann den månaden. Så att jag gjorde ett jättejobb. Jag förstår inte idag hur jag orkade. Men hur mycket Sandra än jobbade upplevde hon att chefen aldrig blev nöjd. Och när säljarna som Sandra fått ansvar för inte når upp till önskat resultat blir Sandra desperat. Hon börjar ta till samma metoder som sin chef. Jag fick ju hela tiden skicka ut de här typ hot-smsarna typ. Ja men kom igen nu, ni måste dra siffrorna, ni måste göra så. Och till dem jag kände, alltså som var bra kompisar i teamet, fick jag ju typ ringa och bara typ be. Och bara, snälla, ni måste göra de här siffrorna för mig, för att jag måste skicka in siffror till min chef nu. Och jag kan inte skicka in de här siffrorna, det går inte. Och så hade jag ju även allt det andra liksom bakom, att jag måste ju prestera. För om det är folk i mitt team som inte presterar, då måste jag in med de siffrorna från mig själv. Flera av säljarna under Sandra börjar få nog och vill sluta. Och också Sandra känner att hon inte orkar längre. Så när han kom tillbaka så kom jag ihåg att det var nästan så att jag typ grät när han ringde mig, för att jag kände bara, gud vad skönt, äntligen är du tillbaka. Jag sa det till honom, jag saknar dig så himla mycket, det ska bli så himla skönt att du är tillbaka. För att jag kände liksom, jag orkar inte en enda dag till av det här. Folk sa upp sig och, ja gud, det var kaos. Så kom han tillbaka, ja men självklart Sandra, liksom, det är bra jobbat, kul att du vann månaden liksom. Jag visste att du skulle göra det och sådär. Så kom han tillbaka, träffade jag honom, pratade en liten stund. Sen dagen efter ringer han mig och säger, Sandra, du får vara till en vecka till. För jag och alla andra till så åker upp till Åre och har möte. Det var typ som att hela min värld bara rasade. Alltså jag orkade inte. Sandra vädjar till sin chef om att få ledigt. Han var ju väldigt frustrerad. Och jag vet att jag sa det till honom en av gångerna, liksom, att jag orkar inte. Jag är så himla trött liksom. Ja men vad fan, dra hem då? Då är det bara dra hem. Om du känner att du inte pallar, jag vill inte ha dig här. Då kan du åka hem. Vi har gått igenom samtliga timmar som Sandra arbetade på The Phone House. Och det är en närmast ofattbar arbetsinsats hon gjort. Under sina 7 månader på företaget jobbade hon motsvarande ett helt års arbetstid. Med avdrag för traktamenter tjänade hon i snitt cirka 16 000 kronor i månaden. Men när vi istället räknar per timme, med alla de långa arbetsdagarna och mil efter mil av resor mellan olika cellplatser, så visade sig att Sandras lön inte var högre än strax över 50 kronor i timmen. Är du på jobbet? Ja, hur går det? Det har nu gått ett år sedan Sandra slutade på The Phone House. Men hon har fortfarande obehagskänslor inför sin gamla arbetsgivare och före detta chef, som hon tycker drev henne in i väggen. Och det för en timlön på drygt en 50-lapp. Här avgör ni själva om ni vill klappa kollegan på axeln och säga bra jobbat efter en sån här dag. Jag själv personligen skulle nog ta mitt eget liv eller be någon misshandla mig så hårt så jag kanske fattar något till imorgon. Jag var så psykiskt nedbruten. Han öste ju bara negativ kritik hela tiden. Och när han såg att man var på väg ner till botten och verkligen inte orkade mer, då kom det någonting positivt. Men Sandra ska ändå göra ett sista besök på sin forna arbetsplats. Vi får reda på att hennes gamla team befinner sig i ett köpcentrum i Östersund. Vi åker dit och Sandra bär en dold kamera. Där inne möter hon sin före detta chef. Om jag tänker på honom så får jag ont i magen. Eller om jag tänker på hur det var att jobba för honom. Hur det var att vara där. Sandra tycker att hon åtminstone borde få ersättning för den tid hon hoppade in som teamledare i sin chefs ställe när han var på semester. Jag jobbade för dig när du var borta till exempel. Jag fick inte en krona betalt för det. Nej, det är klart du inte får. Varför skulle du få det? Ja, men jag jobbade ju ändå flera timmar. Och då jobbade flera timmar? Ja, men jag hade ju ditt jobb. Ja, men du gjorde inte riktigt mitt jobb.
Nej, jag rekryterade folk. Jag såg till att det stod en folk person. På plats. Ja. Nej, jag rekryterade 2 stycken, men det spelar ingen roll. Jag gjorde ju ändå det jobbet. Ja, och skitsamma. Alltså, det är så det är när man vill klättra någonstans. Om man vill komma någonstans här i livet så får man jobba lite extra. Allt får man inte betala för. Och jag har gjort samma sak i hela mitt liv. Och jag menar, man kan inte sitta och älta det och gnälla. Alltså, jag tror aldrig du kommer komma någonstans, tyvärr, alltså, med din inställning. Det blev ingen prisutdelning för Sandras del. Och hon fick inte heller betalt för att ha jobbat extra som teamledare. I slutet av februari förra året är hon helt slutkörd och säger upp sig. Jag orkade inte göra någonting. Jag bara låg hemma liksom, gjorde ingenting. Så att jag insåg ju det. Att eftersom att jag har ju som ingenting. Jag har ju bara jobbet. Och därför gjorde det ännu lättare för mig att prioritera jobbet. För jag hade inget annat. Eftersom jag jobbade så extremt mycket. Så mitt jobb blev mitt liv. Allt färre arbetar under traditionella anställningsformer med stor trygghet och fasta arbetstider. På den nya arbetsmarknaden är konkurrensen öppnare och hårdare. Eller är det kanske så att den nya arbetsmarknaden som växer fram inte är ny? Den svenska modellen som vi är vana vid var kanske ett undantag. Den här ordnade villkoren som vi har haft på arbetsmarknaden är ju kanske en parentes bara inom det moderna arbetslivet. Och att det är ju en relativt unik situation att vi har kunnat bygga upp det här. Och Sverige och Norden har ju ganska speciella villkor internationellt sett. Enligt Mikael Alvin är det som vi sett på The Phone House en extrem variant av den förändrade arbetsmarknaden i Sverige. Ungdomarna berättar att de ägnat jobbet all sin tid och energi. Att vara The Phone House till lags har till slut blivit det enda som är viktigt. Det gällde ju att sälja, annars var det inte så mycket värde. Då kunde man få skit eller skäll eller ja, så vidare. Men kände du att du jobbade för kunden eller jobbade du för dig själv liksom? Alltså jag jobbar ju för varken eller, kändes som på slutet. Det kändes alltså jag jobbar inte för mig själv heller. Utan det kändes som att jag jobbade åt företaget liksom. Som att jag tyckte det var viktigt att vi sparade pengar åt dem. För vi har ju en budget liksom. Ingen hade en aning om vad vi låg i kontra budgeten. Men alltså så blev det för mig. Jag tyckte det var viktigt. Företagen måste idag ta till nya metoder för att de anställda ska känna lojalitet gentemot sin arbetsgivare. Att sälja in tanken att företaget är som en familj är ett effektivt sätt, menar Mikael Alvin. När du försöker pressa fram att alla ska vara individualister, konkurrera sinsemellan också, så gäller det ju att ha någon slags yttre ram för hur det här ska hållas ihop. Och då är det ju med familjemetaforen eller något annat sånt här som man tycker om att använda då. Har man ett sånt här jobb så lever man ju praktiskt taget med jobbet. Alltså man går upp tidigt på morgonen för att ta ett möte med jobbet. Du åker och jobbar 10-12 timmar om dagen på ett ställe. Hallå, kort fråga bara här. Du kommer hem och får ett sms angående jobbet. Det är ju jobb dygnet runt. Jag menar, det blir som en... Fult att säga, men det blir lite som en familj. Jobbet skulle vara som en ny familj. Det blir som en familj i princip. Som en familj, säger ungdomarna. Men det finns de som till och med jämför med en sekt. En sekt är en avvikande rörelse där ledarens roll har överdimensionerad betydelse och där jag som medlem inte har något inflytande eller någon insikt i vad som händer och sker ovanför mig. Inte en demokratisk rörelse man tror. Karl-Erik Nylund är pensionerad präst och en av landets främsta experter på religiösa sekter. Han har skrivit boken Att leka med elden där han behandlar manipulativa religiösa sekter. Vi låter honom ta del av vårt inspelade material i oredigerat skick. Man vill få människan till ett ganska primitivt stadium där man inte tänker själv är, utan du förlorar ditt självmedvetande, alltså och självinsikt och självsäkerheten. Du blir ju en person som inte
tänka själv längre och funderar bara på att vara andra till lags. Men det låter rätt starkt att prata om sektoida drag hos The Phone House. Mm. Vet de om det själva, tror du? Nej, det är de inte. Utan de tror ju på sitt företag och det måste de göra. De tror också på själva metodiken. I sina studier har Karl-Erik Nylund listat 4 kännetecken för manipulativa sekter. Säger du emot så möts du väldigt bryskt. Och då blir man utsatt för aggression från sektens sida. Man blev inte behandlad som människor, och när man väl bad dem att bli behandlad som människa så sa de liksom att passar inte, dra, se upp dig, stick. Liksom. Och det andra är en aversion. Aversionen riktar sig då mot dina föräldrar eller ditt umgänge. Man kommer att kringköra dig, din tid blir mycket beskuren. De var skeptiska till att jag hade flickvän, för att då har min tid över till annat. Och sen kommer då alienationen, och det är det tredje A:et. Är det att du kommer in i en främmande värld. Du lever så att säga i en bubbla. Och du blir främmande för livet utanför, för du hinner inte med det livet. Utan det som finns är bara företaget. Företaget, natt och dag, din sömn eller din vakna tid. Det var viktigare att sälja och tjäna mycket pengar än att ta hand om sin familj eller liksom ta hand om livet utanför, eller vad man ska säga. Och det sista är då en absolut sanning. Den sanningen finns bara i sekten. Sektledaren, den som ska lydas, den som kan allt, som vet allt. Och ordet men finns inte. Hans ord var min lag. Det låter lite så här konstigt, och jag förstår att folk kanske inte riktigt förstår hur det kan påverka så djupt, men det var verkligen så. Ser chefen att du säljer dåligt, då kan du vara beredd på att få ett telefonsamtal. Det spelar ingen roll vad man sa. Man får skylla sig själv att man är sjuk, man ska jobba ändå. Du är ny, alla måste jobba. Vad fan gör du? Varför säljer du inte? Det slutade alltid med att man hade fel inställning. Men man var kanske lite hjärnklättad. Karl-Erik Nylund säger att det material han sett från arbetsmiljön på The Phone House bär många gemensamma drag med de sekter han studerat. The Phone House vd Daniel Lindholm hänvisar till ett skrivet yttrande där han beklagar om företaget brustit i sina rutiner och att de under hösten genomfört förändringar på säljavdelningen. Han skriver också: det är mycket viktigt för The Phone House att våra medarbetare trivs och mår bra. För att säkerställa detta genomför vi medarbetarundersökningar för eventanställda 2 gånger per år, enligt internationellt vedertagna metoder. Dessa undersökningar visar att nästan 9 av 10, 88% anställda, känner glädje, engagemang och stolthet på sin arbetsplats. Och även om vi naturligtvis arbetar för att förbättra de siffrorna ännu mer, är det ett resultat vi är stolta över. Alla ska fan ha ett fokus och jobba hela tiden utan gnäll. Det är upp till en själv om man vill tjäna några pengar. Karl-Erik Nylund menar att sektlika miljöer finns i såväl religiösa som sekulära organisationer. Men de är lika farliga oavsett. Den som utsätts för sektlik påverkan riskerar att i en förlängning helt förlora sin självkänsla och till slut ställa upp på att göra i stort sett vad som helst. Om man säger en säljsekt kan vara lika farlig som en religiös sekt. Absolut. Man förändrar sig som person. Alltså, de här organisationerna är ju inte ute efter svaga personer, utan starka personligheter. Personer som de tror att kan lyckas och kan tjäna organisationen bra. Men för dem är det viktigt att denna person bryts ner. Det gör man också många andra organisationer. Bryts ner så snabbt som möjligt för att bli beroende av dig, upphör att tänka själv och levererar ganska mycket som en robot. Men vad vinner The Phone House på att använda de här sektmetoderna? Det är just det här med att binda försäljarna så hårt som möjligt till organisationen, till ledaren. Så att man blir beroende av och liksom man ska leverera. När man inte längre kan leverera, ja, då är man förbrukad.
och då kan du gå. Så kommer det nya. Levererar och gå. Sandra gav allt för jobbet och blev en toppsäljare på The Phonehouse. Och trots meningsskiljaktigheter vill hon ändå att hennes före detta chef skriver ett arbetsbetyg. Men för honom är Sandra bara en svikare. En avhoppare. Det kommer du aldrig få det arbetsbetyget av mig. Du kan få ett arbetsintyg på att du har jobbat på Phonehouse. Det är det enda vi är skyldiga att ge dig. Men ett betyg behöver jag inte skriva. Och om jag skriver rätt så kommer det inte vara positivt. Så du kommer ändå inte kunna använda det. Fast det fanns väldigt mycket positivt. Det vet kanske, du också. Kanske, men det är ingenting jag kommer skriva. Jag kommer faktiskt inte ens lägga ner tid på att skriva ett dåligt intyg till dig. Du får ringa Fångas löneavdelning så kan du få ett intyg på att du har jobbat där. Gosh. Vad händer? Vi ska bara stänga av. Vi ska bara stänga av. Det var typ fruktansvärt. Alltså, jag förstod det inte själv när jag väl satt med honom. Men just precis när det var gjort också. Det var liksom omtumlande och jättejobbigt. Vår reporter Benjamin har jobbat hårt under hela sommaren på The Phonehouse. På 3 veckor i juli månad har han kommit upp i över 200 timmar. Han känner att han börjar bli trött. Det känns ganska påfrestande psykiskt att stå och jaga människor och stå och dra i dem. För det är ingenting man naturligt gör som person, utan det är någonting man blir liksom hetsad till att göra. Man kommer hem på kvällen så var man helt död. Det fanns ingenting mer att hämta överhuvudtaget. Och sen så somnar man och då var det bara upp nästa dag och jobba igen. Vi ber Benjamin att fråga sin chef om man verkligen måste arbeta så extrema arbetspass för att få vara kvar som säljare på The Phonehouse. Men vad tycker du? Liksom, ska man jobba 250 timmar på en månad? Men när jag intervjuade dig, vad sa jag då till dig? Många dagar veckan sa jag, några timmar, när sa jag, vad sa jag på arbetstiden? Upplys mig. Ja, det är lite det. Det är inte så att man har lurat dig. Nej. Men som du känner så här, Benny, säg upp det. Du får sluta idag. Ja, det var inte det jag sa, men jag bara... Arbetstidslagen reglerar hur mycket man får arbeta per dygn. Arbetstidslagen säger ju 40 timmars vecka som ordinarie arbetstid. Och det gäller ju alla oavsett ålder. Och sen så har man en möjlighet att ta ut övertid för oförutsedda händelser. Men den får ju inte vara planerad och schemalagd. Liksom. Gör företaget i sig någonting olagligt om man har konsekvent människor som jobbar 200-250 timmar i månaden på frivillig basis? Ja, det är olagligt. Arbetsgivaren är skyldig att se till att lägga upp arbetet så att man jobbar ordinarie arbetstid 40 timmar i veckan. Enligt The Phonehouse anställs säljarna på 40 timmars veckor. Men vår genomgång tyder på att säljarna jobbar betydligt mer. Vi vill se hur företaget reagerar om Benjamin går till sin chef och ber om att få jobba normala arbetstider. Din premiss att stanna kvar är att du jobbar 160 timmar i månaden, eller? Ja, det måste man ju göra. Det är ju, jag får inte jobba mer än 160 timmar i månaden. Man måste ha ett liv också. Liksom. Det går inte att lägga ner så mycket tid. Men tycker du att det är schysst mot de andra att sätta det villkoret sen? Alltså, jag tycker inte det är schysst av er att de ska jobba 250 timmar. Ska man sätta vid lag? Vi skulle kunna ha vårt möte varje morgon på parkeringsplatsen eller på McDonalds. Då skulle det inte räknas som arbetstid. Förstår du? Ja, jag förstår. Ja. Vi skulle kunna ha satt att det är 3 timmars lunch varje dag. Och alla säljare får ta ut den där 3 timmarna. Ingen skulle göra det. Mm. Och då har vi fortfarande bara jobbat 160 timmar i månaden. Mm.
Samma kväll får Benjamin ett sms av sin chef. Tjena Benji, du börjar 10.00 imorgon i Hallunda. Det är inte längre tal om att åka med de andra säljarna i The Phonehouse bilar eller att vara med på morgonmötet. Tror röda linjen går dit mot Norsborg. Kliv av vid Hallunda. För första gången får Benjamin ta sig själv med tunnelbanan ut till säljplats. Han blir placerad i Hallunda centrum i Botkyrka kommun, 2 mil söder om Stockholm. Jag fick känna på företagets kalla hand. Helt plötsligt så var jag inte välkommen in på morgonmötena längre. Jag fick inte åka i företagets bilar. Mitt liv skulle bli så svårt som möjligt att jobba där. Jag tror att de såg det lite som att de hade fått ett fackligt problem på halsen kanske. Och de kunde inte bara ge mig sparken utan anledning. Benjamin har begärt att få arbeta vanliga arbetstider. Och han upplever att han har blivit bestraffad på grund av det. Vi ber Benjamin ta ett möte med sina chefer. Jag upplever det som att jag blev utsatt för en bestraffning igår för att jag fick åka tunnelbanan när det faktiskt gick en bil härifrån. Från kontoret. Som inte jag fick någon chans att åka med eller någonting överhuvudtaget. Och när jag fick åka allra längst ut på röda linjens tunnelbanestation så känns ju det som en solklar bestraffning. Varför är det en bestraffning att åka tunnelbanan till jobbet? Det är ingen bestraffning att åka tunnelbanan till jobbet, men när det gick en bil härifrån. Som jag lika gärna kunde ha åkt med. Men du skulle inte vara med på morgonmötet. Men jag vill ju vara med på morgonmötena. Men om du vill jobba 160 timmar i månaden. Ja, men jag vill fortfarande vara med på morgonmötena. Och då räknas de in som arbetstid. Ja. Och det innebär att om du är med på morgonmötena så kommer du jobba dina 40 timmar i veckan redan på torsdag eftermiddag. Och det innebär att du måste gå tidigare från location, vilket drabbar de andra teamet. Men frågan är ju vad du vill komma. Jag vill vara med på morgonmötena. Jag vill lösa det på något vis så att det inte känns som att jag blir bestraffad på jobbet. Och jag vill jobba med under drägliga förhållanden liksom. Ja, men det är svårt på allting. Slutet på Benjamins karriär som säljare på The Phonehouse kommer redan dagen efter. Hans chefer hänvisar till 2 sena ankomster och att Benjamin uteblivit en arbetsdag tidigare under sommaren på grund av festande. Jag kommer avsluta din provanställning. Okej. Okay. Så får sparken alltså? Nej, ja, du får ju se på det. Jag kommer väl inte fortsätta ha dig som provanställd för. Ja, men det betyder att jag får sparken. Fast det är ett annat uttryck för det. Jag kommer välja inte för dig, alltså att du får fortsätta på provanställning. Okej. Okay. Ja. The Phonehouse vd Daniel Lindholm menar att genomsnittslönen för en säljare som Benjamin är nära 30 000 kronor i månaden. Som bäst tjänade Benjamin cirka 11 000 kronor före skatt. 3 dagar efter att Benjamin har begärt att få arbeta vanliga arbetstider får han sluta på The Phonehouse. Det kommer ju folk och går hela tiden på företaget. Så de har ju hela tiden en steady supply av arbetskraft. Det finns hela tiden folk som är villiga att komma in och jobba där. Vet du vad rekordlönen är för? Ingen aning. Dra till med en siffra. Det är ju inte så konstigt om man säger att du tjänar 2 miljoner på ett år. 273 000 i månaden. Klart det finns nya människor hela tiden som är beredda att komma in och jobba. Det är jättemånga nya som knackar på dörren. Och då gäller det att ni som har jobbat här ett tag, över 3-4 veckor, visa att ni faktiskt förtjänar att jobba kvar. Då gör man sig av med de människorna som är lite upplysta om hur man egentligen får jobba och vad man ska jobba och vad man kan vänta sig av ett företag man jobbar på. Men som du känner så här, Benny, säg inte, du får sluta idag. Man gör sig av med alla obekväma människor, eller man ska säga så. Just den här funderingen som unga människor har efter när de faktiskt har hoppat av, att de är så besvikna. Det handlar inte om ett vanligt jobb, ett vanligt säljjobb liksom. Jag jobbar med sälj idag, det här är inte ens närheten. Hur kunde jag liksom bli så hjärntvättad att jag ställde upp på den här kulturen, att jag inte genomskådade det? Så de 4 är alltså aggression, aversion, alienation och absolut sanning. Och den här rörelsen faller på de alla 4.
det man sysslar med på Phonehouse när jag jobbade där, det handlade inte om sälj. Vad handlade det om? Det handlade om kontroll. I Dokument inifrån nästa söndag. Arbetsförhållanden med hög stress och rena trakasserier av de anställda verkar på kort tid ha blivit etablerat på svenska arbetsplatser. Vi har fått order om att frysa ut vissa människor. Vi ska forma sig upp sig för att de inte är bra. Om du säger emot får du sparken. På sina håll är anställningsskyddet i praktiken avskaffat. Vi tar in folk, vi kör skiten ur dem, vi tar in nya. Det handlar om de nya jobben, om servicesektorn som växt fram i takt med att industrijobben försvunnit. Jag fann att det var väldigt få av de här nya jobben som egentligen genererade några inkomster att tala om. Så i princip så jobbade man en timme gratis. Vi var tvungna att ställa upp på gratisjobb, komma in under vår lediga tid på möten och måla om kontor och sådana saker. De unga kan känna sig blåsta på de villkor som den äldre generationen skaffat sig. Det är nya tider nu och nya regler. Man skulle kunna kalla det för framväxten av två parallella arbetsmarknader. Det är så dramatiska förändringar som äger rum här. Det är ett val, ett aktivt val. Det är inte av Gud bestämt utan det är ett aktivt val. Det här är bra jobb. Generationsojämlikheten är den nya ojämlikheten.